Några mil norr om Stockholm ligger Arlanda som är Sveriges största flygplats. Och här är en stor del av tullens arbete att snabbt kunna se de resenärer som på ett eller annat sätt sticker ut från mängden. Hej. Kommer du med sig ifrån? Paris. Du har inget incheckat bagage, bara ryggsäck? Bara ryggsäck? Ja. Vi kör den genom maskinen. Vad har du gjort i Paris? Hälsa på. Hur länge var du där? 3 dagar. Det var kort resa. Ja. Jag börjar ju i vanlig ordning med att röntga hans ryggsäck då. Och redan på röntgenbilden ser jag att den innehåller inte särskilt mycket. Inte mycket packning för att ha varit borta i 3 dagar. Åkte du dit i förrgår kväll? Ja. I förrgår på kvällen, alltså 19 på kvällen. Är det någonting hemstängt? Inte än så länge. 5:e? Ja. Och så har du varit där igår och den... Ja, till nu. Så ja. Här står det den 6:e tillbaka. Ja, men det är gammalt. Ja, men var det tänkt att du skulle åka hem igår egentligen? Ja, men jag fick den som du skulle göra. Vad skulle du göra för någonting då? Bröllop? Ja. Och när skulle bröllopet varit då? Igår. Du säger att du skulle varit på ett bröllop i Paris. Ja. Och det var därför du bokade biljetten för att åka dit på ett bröllop. Och då skulle du åka hem klockan 10-9 på morgonen. Då skulle ju bröllopet vara... Senare. Jo, men då hade du missat bröllopet. Men det skulle vara tidigare. Det skulle vara på morgonkvisten. Det finns många detaljer kring den här resan som jag inte tycker riktigt stämmer från första början. Han har inte kläder med sig för att ha varit på någon bröllop direkt. Och vi hittar en del saker bland hans tillhörigheter som får oss att tro att det inte riktigt stämmer, hans historia. Men du, har du ingen mer bagage? Nej. Är det allt du har? Är du säker på det? Ja. Det här då? Det här säger någonting annat. Det här är bagage, 7:e. Det ska komma idag. Nej, du har ingen aning. Du har ingen aning alltså? Du menar att du inte har checkat in någonting i Paris? Nej. Men du har ju fått en incheckning där. Det vet jag ingenting. Det här är ju ditt namn, eller hur? Det vet jag ingenting. Är du säker på det? Ja. Okej. Så du har ingen mer väska någonstans? Nej. Du har aldrig haft med dig någon? Nej. Det är konstigt att du har den där. Ja. Det står ju det här resenärens namn på lappen och dagens datum och flighten som han kom med. Det ska ju finnas en väska som hör till den här lappen. Så att nu börjar samtalet. Nu vill jag veta vad han har gjort för någonting i Paris. Kan du berätta för mig vilken tid själva vigseln skulle vara? 9. Eller 11. 11 skulle den varit. Ja. Så 4 timmar efter du åker härifrån så ska du vara ombytt och klar på en vigsel i Paris. Ja. Var någonstans i Paris ägde det här bröllopet rum då? En lokal i Paris? Jag antar att det finns fler än en lokal i Paris. Vet du vilken? Nej, jag vet inte. Vilket hotell bodde du på i Paris? Har du åkt taxi i Paris nu? Jag minns inte. Det här är alltså någonting som har hänt senaste dygnet. Du minns inte när du åkte taxi? Jag skriver ingen dagbok. Nej. Du kan inte ha hunnit med så många resor när du har varit där i ett dygn. Mm. Och det här är ett mysterium. Mm. Är det här din väska? Nej. Är du säker? Ja. Är det här ditt namn? Ja. Har du någonting att deklarera på Tullverket? Nej, inte min väska. Men det står ju ditt namn på den. Det är inte min väska. Vems väska är det då? Namnet är min, väskan är till min. Kan vi komma överens om att det är samma siffror? Och ett ditt namn på. Den här låg i din ficka. Ja. Din väska. Inte min väska. Din väska. Så här är det, min vän. Jo. Ja, den här resenären, han fortsätter ju neka till att han har någonting med den här väskan att göra. Och han kan ju neka tills han blir blå i ansiktet. Vi är ju helt övertygade om att det är hans väska. Det är han som har checkat in den. Men han har bara inte hämtat upp den när han kom hit till terminal 2. Aj. Ja, vi har träffat.
På Landvetter passerar miljontals passagerare flygplatsens dörrar varje år. Vilket innebär många resenärer för tullen att ta koll på. Utöver det väljer dessutom många att ta med sina fyrbenta vänner på semesterresan. Och även de måste tullen kontrollera. Min kollega har stoppat en man som kommer resande från Spanien och med sig har han en hund som han bara ska lämna av i Sverige. So you are only delivering the dog and then you're going back? Yes. Directly, or do you have a return ticket? I have return ticket, yes. Okay, already booked for today or tomorrow, or I think it's today. you think? You don't know? I can show you. Yes, Today. today. My friend asked me if I can bring the dog. Okay, so you help your friend to bring the dog here and then you go back the same day. Yes, no. I was in vacation in Spain and she asked me, can you take the... When the did dog? she ask you? What, yesterday. Yesterday. Yes. Okay, and you just went. Did you pay your ticket yourself? No, she paid the ticket, of Okay. course. Do you get anything else paid for doing this for her? She's my friend. Okay. Because why I ask you, Yes. it's a bit strange for me that she asked you yesterday and today you're flying to Sweden to give a dog to someone you don't really know. Yes, but... Jag tycker det är märkligt att han har åkt hela vägen till Sverige bara för att lämna den här hunden. Han får ingenting betalt för att göra den här resan utan det är en tjänst till en vän. Det verkar inte stämma helt enkelt. And you say this is all the documents you have? Yes. Yes. Because what you're doing now is importing the dog to Sweden. So you need to have more papers with you than only this. Anledningen till att vi fördjupar oss i den här kontrollen är ju för att det är ganska mycket dokumentation som saknas och den här mannen är helt ovetande om det här. Jag ringer ju Jordbruksverket under den här kontrollen. Hallå? Det är de som beslutar vad som ska göras med djuret. We call the Animal Authority for Sweden because they take all the decisions. And I will send this information and we will have to wait and see what they say, okay? I ett sånt här läge så hoppas man ju på att det blir en återinförsel, att djuret inte får komma in i Sverige. Pratar vi om hundsmuggling eller något annat så kan det ju också bli fråga om avlivning och det är inte jätteroligt. Det är klart att det ligger som ett litet moln över en när man har hand om djur, att avlivning kan bli aktuell. Vad är det här för något? Det här är din väska. Jo, det är din väska. Alltså, vi är inte dumma. Du har en incheckad tagg här. I din plånbok. Lyssna klart på mig. I din plånbok ligger den här. Som stämmer överens med den här väskan. Vi är inte födda igår. Det här är din väska. Du pratar om mig, alltså du vill ju bara sätta mig i ditt vatten som inte klart. Det är inte min väska. Trots att Thomas och John har hittat väskan och har en stark känsla av att den tillhör mannen så fortsätter han neka till att det är hans. Du kan ställa det här. När vi öppnar den här väskan så ser vi ju på en gång att den innehåller katt. Hela väskan är full. Det är bara det den innehåller. Både torkad katt och färsk katt. De här bilderna kommer ju sedan kunna användas i förundersökningen. Så att vi försöker dokumentera hur det såg ut när det anlände till oss. Så mycket detaljer som möjligt vill vi ha med. Som det här med att man kan koppla väskan till föremål som han har haft på sig när han hävdar att det inte är hans väska och så där. Det är ju ovärderligt. Färsk katt, det tuggas för att ge ett amfetaminliknande rus. Och torkad katt blandas ut i varmvatten så att man dricker det som ett te istället. Vi kommer gå in i ett annat rum och ska vi kolla så att vi inte har något mer på kroppen, okej? Vi ska hålla ett förhör och han ska formellt bli delgiven misstanken om narkotikasmuggling. När vi är klara med det, då får han åka hem. Och sen så kan han vänta sig att bli kallad till ytterligare förhör, eventuellt. Och så kommer han bli kallad till rätten. Jag tror fan inte det var något bröllop. Jag ska vara ärlig. Beträffande narkotikan så i det här fallet så separerar vi den från väskan och
emballaget och väger upp den faktiska vikten utav själva narkotikan. Det är väldigt precis allting, för att när det här väl leder till åtal så ska vikten stämma. Den här killen ska inte kunna dömas för vare sig mer eller mindre. Så att, det är jätteviktigt för själva förundersökningen att det är gjort till punkt och pricka hela vägen. Så att bevisläget blir bra. Sammantaget, både färsk och torkad katt, så väger den här narkotikan drygt 4 kilo. Då är man precis uppe på fängelse i straffskalan. Skulle även kunna hamna på ganska höga dagsböter. Så du har dina saker där. Det där skulle vi inte ha. Säker? Ja. Kan du stoppa ner den där? Men den är parkerad. Mannen får nu lämna Arlanda, men han riskerar att dömas till dagsböter och fängelse i upp till 3 år. Droghandeln över nätet beräknas omsätta 700 miljarder kronor varje år. Och man tror att 1 miljon försändelser av narkotika skickas med inrikesposten årligen. Det är därför enorma mängder post som behöver kontrolleras av tullen. Och det är till det här hundarna är ett ovärderligt hjälpmedel. I och med att godset kommer i burar med säckar och där i ligger godset, så är det svårt för oss att veta var exakt någonstans är det kanske mer intressant. Så det är ju guld värt för oss att ha hund som kanske kan visa oss i rätt riktning på var någonstans vi ska leta. Mika, här är 3 lådor som hunden har markerat på. Vi får nog ta och söka igenom manuellt också. Nu när Rex har visat intresse och markerat i de här gula boxarna så tar jag och Stefan upp dem och så får vi manuellt titta på varje brev. Det är ju många småbrev så det blir liksom mycket att gå igenom och där får man göra liksom en bedömning utifrån vad man ser, avsändare och mottagare och känna och klämma liksom för att göra en första bedömning. Så det tar lite tid detta, men det är liksom, ja, det är så man måste göra. Här är nog någonting. Jag hittar ett brev som ser lite intressant ut och känns, jag känner att det är lite mjukt och skulle kunna vara narkotika. Ja, det är nog träff här. När vi röntgar så får vi en bild på röntgen att det skulle kunna vara någon slags narkotika. När jag öppnar mitt brev så är det först en silvrigt emballage som de som skickar narkotika ofta använder för att försöka dölja doft. Det hjälper ju inte när man har hund, de känner det ändå. Mycket riktigt. Det är liksom lite kristaller som det kan vara metamfetamin eller MDMA kanske. Jag ska bara lägga det på vågen. 6,7. Sen är det dags för Mika att ta reda på vilken substans hon har att göra med. Och till sin hjälp använder hon en så kallad TrueNarc. Och vad den gör är att skjuta en laser mot ämnet som jag har i påsen. Och sen har den en katalog på x antal tusen ämnen som är alltså narkotika eller vad det nu kan vara. TrueNarcen analyserar sedan påsens innehåll för att ge ett svar på vilken substans som finns inuti. 3 CMC och det är narkotika. 16. Nej, men då är den ju inte i alla fall. På Landvetters flygplats har Julia och hennes kollega tagit in en man som rest från Spanien bara för att lämna en hund till en person i Sverige. Mannen saknar viktiga dokument för att få ta in hunden och nu är Jordbruksverket inkopplat. Hunden riskerar att få resa tillbaka eller i värsta fall avlivas. Klart att det ligger som ett litet moln över den när man har hand om djur. Att avlivning kan bli aktuell. But it's very you speak with the person. She just to know everything. Do you have a number? Yes, I have a number. It's not a Swedish number. No, It's Norwegian number. this is the number. But she's here, you said. She should be here. Mannen har ju kontakt med en kvinna som står på utsidan här och ska ta emot hunden. Han har ett norskt nummer som jag ringer till. Ja, hejsan, mitt namn är Julia, jag ringer från Tullverket. Jag fick det här numret. Väntar du på en hund? Nej.
Okay. This number doesn't know anything about the dog and that he's or she's in Norway. Right. Då kommer ju tankarna upp att det kanske är någonting som inte riktigt stämmer med den här leveransen av hunden. And what have you been saying in the chat? That the person is meeting you here? Yes. Okay, and she was driving from Norway? Okay. Do you have a picture of the person? Jag skickar bild i signaler nu. Frågan är om ni ska dra ut och kika. Gör det. Jag kan ringa upp igen och så ser ni om de pratar. Mannen uppvisar ju en chatthistorik för mig där de har bestämt möte här på Landvetter flygplats. Så jag ber mina kollegor gå ut i ankomsthallen för att se om de kan hitta någon person som är lik signalementet som vi har fått ifrån den här mannen, hur hon ser ut. Vi såg ingen där ute, eller? Nej, jag ringde IB och bara ville veta när han skulle åka tillbaka. Men du kan ringa henne. Ikväll? Ja, jag kan göra det då. För mig känns det viktigt att få tag på den här kvinnan som ju kan ha mer uppgifter om hunden så att vi inte gör ett förhastat beslut. 3 timmar 45 minuter. Ja, jag går ut ändå och kollar. Samtidigt som kollegorna försöker hämta in så mycket information som de kan om omständigheterna har Jordbruksverket tittat på ärendet och tagit ett beslut. The Animal Authority of Sweden is rejecting the dog to come to Sweden. So you need to take it back to Spain. And this is because you don't have the right papers with you. Man försöker ju avvisa alltså att de får åka tillbaka till det landet de kommer ifrån så ofta som det bara går. Avlivning är nästan en sista utväg och det är alltid skönt att få ett besked om att de beslutar om återvisning istället för avlivning. Do you have a leash for the dog? Yes. Okay, I think the dog needs to... Yes. So we will come with you. Yeah. And we have to see that the dog doesn't run away. Okay? Yeah. Men okej, så han ska sälja hunden här. Han ska påstår lämna hunden. att hans kompis som är uppfödaren Ja. ska... Kan du gå in och kolla hon i lila väst? Ja.